Kan det ha varit en massaker, rena avrättningar? De vi mistet hade hela livet föran sig. Den 22 juli 2011 miste 77 människor livet i centrala Oslo och på Utøya. Det har nu gått 10 år sedan det värsta terrordådet i Norge sedan andra världskriget. 22 juli är en dag som har bränt sig fast i minne. Det var på en fredags eftermiddag som den då 32-årige högerextremisten Anders Behring Breivik gjorde verklighet av det dåd som han planerat i flera år. Klockan 16 minuter över 3 parkerade han en skåpbil lastad med en bomb gjord av konstgödsel utanför regeringskvarteret i centrala Oslo. Sen promenerade han lugnt därifrån, utklädd till polis. 9 minuter senare exploderade bomben. Fönsterrutor blåstes ut och folk flydde i panik. 8 människor miste livet, över 200 skadades, men det var bara början. Breivik körde sen mot ön Utøya där Norska Arbeiderpartiets ungdomsförbund AUF hade sitt årliga sommarläger. Målet var att döda alla 564 deltagare. Breivik var beväpnad med både pistol och gevär när han lurade sig på båten ut mot ön genom att säga att han var polis som skulle göra en rutinkontroll efter händelsen i Oslo. I utgångspunkten stod han där och hade rak rygg och gav egentligen intryck att han inte ville prata så mycket. Väl i land började han dödandet direkt. Ungdomar som hörde skott sprang och gömde sig, men många lockades fram när Breivik sa att han var polis och sköts ihjäl. Jag trodde på han och tänkte att det var helt rätt. Kom ut och så var det han som satt upp på mig och spurte, vem är du egentligen? Då begynte han att skjuta. Jag minns väldigt väl, jag spände mig och tänkte, hur kommer det att kännas att få ett skott i ryggen? Det rådde panik på ön. Många försökte fly skotten genom att simma ut i den kalla Tyrefjorden mot fastlandet. Breivik dödade ett flertal innan de hann tillräckligt långt bort. Men många räddades också av privatpersoner som ryckte ut i egna båtar. Jag huskar jag akkurat helt vad som skedde idag, men nästan huskar att jag är i vannet och svämmer utöver. Svämmer i en timmes tid och så blir jag plockad upp av en båt och tagit in till trygghet. Desperata samtal och sms från ön nådde anhöriga, men polisen försenades bland annat på grund av motorproblem och insatsen kritiserades i efterhand för att ha dragit ut på tiden. När insatsstyrkan väl steg i land på ön greps massmördaren efter bara ett par minuter utan att göra motstånd. Brott föran oss står gärningsmannen med henne hevet höjt över hodet. Han blir då pågrepet på vanlig måte. Terrorn på Utøya han pågår i 79 minuter. Under den tiden dödades 69 människor. De flesta var ungdomar skjutna på nära håll. Aftonbladets team var på plats när räddningsinsatsen tog fart och var bland de första som kunde informera omvärlden om den oerhörda tragedin. Jag har konstaterat att det är något helt fruktansvärda scener som är på den här ön. Det har varit en massaker, rena avrättningar. Människor ligger i grupper tillsammans, de har sökt skydd och de har dödats. Och nu ligger de döda i vattenbrynet. En del flyter i vattnet. Anders Behring Breivik erkände sina dåd direkt. Han ansåg att attackerna var nödvändiga för att försvara Norge som han menade var hotat av invandrare, framförallt muslimer. Han ville stoppa en ny generation socialdemokratiska ledare genom att mörda dem. Efter en 10 veckor lång rättegång i Oslo tingsrätt dömdes Anders Behring Breivik till den norska lagens hårdaste straff. Fängelse i 21 år med förvaring, vilket innebär att straffet kan förlängas med 5 år i taget så länge Breivik bedöms som farlig. Då den blev ett trauma för hela Norge. Det har anordnats minnesutställningar, rest monument och nu undervisas norska skolbarn om den högerextrema terrorn som drabbade landet för 10 år sedan. Dagen idag är för att minnas, för att sörja och för att markera. Den 22 juli kommer för alltid vara förknippat med sorg över de 77 människoliv som släcktes.